Minns du känslan av hopplöshet, känslan av fångenskap, den till synes eviga cykeln av mörker? Ljuset lyste med sin frånvaro och du frågade dig själv: hur hamnade jag här? Hur kunde det bli så fel? När det tomma skalet i andens frånvaro ekade av det förflutnas förluster och personen i spegelns reflektion föreföll som en främling, träffade du botten. Oavsett vem du är så tvingas vi alla förr eller senare att möta missbrukets oundvikliga öden, fängelser, institutioner eller död. Vi är alla av kött och blod, alla av andlig natur, alla lovande byten i drogernas jakt efter själar. Minns du hur du på kritvita knogar intalade dig själv att du skulle klara detta på egen hand? Hur du så ideligen försökte, men trots insikt och klarsyn föll tillbaka till samma mönster gång på gång. Du ville ju inte knarka, så varför fann du dig då konstant i samma situation som du svurit att lämna? Du kanske bytte droger, övertygad om att du funnit ett kryphål. Du kanske vände dig till läkare i hopp om att mediciner var lösningen. Du kanske bytte stad i tron på att det var omgivningens fel. Men förgäves. Resultatet förblev detsamma. Minns du första gången du hörde talas om NA? Hur du höjde dina ögonbryn och tänkte för dig själv: det är ingen idé, det fungerade ändå inte för mig. Minns du hur du ändå sov på saken och hur du strax efter att alternativet uppstått fann dig själv haltandes på knäsvaga ben till möteslokalen? Minns du rädslan, osäkerheten, det främmande språket och alla till synes dömande blickar? Föga förstod du då att detta sammanhang och dessa människor skulle komma att bli en oändlig källa till äkta vänskap, kärlek och förändring. Kanske var det en kram eller ett ord någon sa som fick dig att trots vissa tvivel komma tillbaka. Visst, det kanske inte blev drogfri efter ditt första möte, men orden kom tillbaka, det fungerar, och känslan av samhörighet ekade i ditt inre. Kanske finns det ett sätt ändå. Minns du känslan av lättnad när du för första gången på länge såg orosmolnen skingras och ditt innersta väsen kysstes av villighetens lovordande strålar? Hur ett hoppets frö såddes i den en gång så infertila och näringsfattiga jorden, och hur dina kapitulationens tårar gav styrkan för rotsystemet att gro. Nu, när ett vilset jag har förvandlats till ett kärleksfullt vi och ett helt kosmos av möjligheter stod inför våra fötter, så påbörjade vi genom vår sponsors vägledning läkningsprocessen via stegarbetet. För första gången under vår mänskliga existens börjar vi omfamna vår sanna andliga natur och blomma ut till de konstverk vi alltid varit ämnade att bli. Oavsett vem du än är så har den plats i NA. Vårt budskap är hopp och vårt löfte är frihet. Att vi, bara för idag, kan leva värdiga, färgstarka och kärleksfulla liv utan en önskan att använda.